Benjamin? Du? Mm. Sa inte du att den gamla staden hette Kuruptopia? Jo. Kan vi träffas i polishuset eller någon annan mer? Mm, mm, mm. Mitt hus brukade vara en safe plats att prata på, men nu borde... Pling, plong, nu gör jag intrång. Är det folk här? Fasen vad hon rimmar hela tiden. Ja, det inte, tänkte jag inte ens på. Hon sa något annat innan och nu rimmar hon igen. Pling, plong, nu gör jag intrång. Okej, tror du vi är safe på att ingen hör oss? Jag kan göra en... Vänta. Ja, jag kan göra en ännu mer safe sak. Ja. Yeah. Okej, okay, jag litar på dig nu, Kraftan. Okej? Okay. Mm. Och helt ärligt, just nu så är du den jag litar nog mest på också i staden, så... Okej, okay, nice. Då litar vi på varandra. Ja. Yeah. Det här... Välkommen. Okej, okay, här får man veta nya saker till en. Okej, okay, ja. Okej, okay, ja, ännu mer, yes. Ja. Ja. Och sen så. Så. Ja. Här har vi vårt lilla hemliga högkvarter. Okej. Okay. Som bara speciella människor får veta om. Okej. Okay. Sen så har vi också gjort bort hit. Så hör man ingenting. Vart du än är. Ah. Förutom om du är uppe på bergen. Men jag tror inte det är någon uppe på bergen. Så här kan vi prata enstört. Okej. Okay. Enstört, ensam. Ostört. Så. Okej, okay, så om jag läser det igen. Norskägg var aldrig ledaren som Kuruptopia trodde. Kuruptopia har jag förklarat för dig. Att det är ju den gamla staden. Som alla har bott i. Eller de flesta har bott här i. Ja. Och det är också liksom, det ger ju ett ännu mer tecken att jag berättade ju namnet för dig innan det ens står i den här boken. Eller som du fick reda i den här det boken. Det är sant. Det är sant. Det jag bara dock är lite fundersam här var att Norskägg var aldrig ledaren som Kuruptopia trodde. Norskägg var han... Vänta. Norskägg var ju någon vi läste om vid dammen. Just det, har vi de böckerna kvar? Oh, de kan vi... Ja, vi kan ju kolla vad som står i dem. Yeah. Kea, vad är det? De böckerna vi hittade vid dammen. Mm. Får jag kolla på dem? Ja, så länge du inte tar med Kraftan istället. Jaha, ja. Du får kolla eller, på dem. Jaha, är de där inne? Ja. Okay. Säkert för va? Kan vi ta med böckerna? Ja, kan jag ta med böckerna? Ifall du behöver dem just nu och inte slarva bort dem så får du ta dem. Nej då, jag är borgmästaren. Mm, bra. Det är ingen fara. Kia var med mig i gamla staden antar jag, eller? Kia var med, ja. Loggbok. Där har vi den, ja. Vi ska se här. Kaptenen Norskägg där, ja. Exakt. Så Norskägg är någon som du har stött på tidigare då, eller? Han kidnappade mig och Lillfot och brände ner min gamla by. Åh, oh, så du känner... Åh, just det. Du känner Lillfot med. Ja, tyvärr. Så Norskägg kidnappade dig och Lillfot? Mm, innan han hette Lillfot. Han var en del av mitt gäng och sen gick han bakom ryggen på oss bara för att vi två blev kidnappade. Oh. Så att du var kompis med han och exakt. Sen så blev han pirat. Exakt. Okay. Jag tillhörde en vad ska man säga? Jag menar en besättning som vi liksom vi åkte ut på havet ofta. Och ja, Lillfot var med i den besättningen också. Okej. Okay. Men vem är doktorn då? Ingen aning. Jag vet inte, jag har aldrig hört talas om någon doktor. För jag tänker alla namn som nämns i denna boken är ju markerade med fet text liksom. Tenen, Norskägg, Lillfot. Doktorn nämns ju aldrig vid namn men han har ju fet text på sin titel eller vad man ska säga. Doktorn. Jag vet inte. Jag måste fundera lite om jag känner igen någon doktor.
Jag vet att jag en gång stötte på en grotta som... Det var någon text på väggen som pratade om... De pratade om en professor som höll på med massa experiment. Det var som att folk hade skrivit det i ett syfte att de gömde sig för någon professor. Eller i alla fall professors experiment eller vad. På vägen hit då, eller? Exakt. Alltså vi vänta. Har inte visst... doktorn och professorn samma person kanske? Kanske. Har inte visst att... Cantor Sprain gick ut för att han skulle hitta nya experiment eller vad? Efter det vi hittade i grottan där ju. Spindelgrottan har ju ett experiment i sig. Ja. Är det så? Salen är ju ett experiment, ja. Är det så att de menar då att professorn och doktorn i så fall är samma person? Eller tillhör de på något sätt? Jag bara tänker så vi inte blir påkomna. Exakt. Så... Vad sa du? Professorn och doktorn är samma person? Ja, eller om de tillhör på något sätt samma grej på något sätt. Ja, alltså det är ju samma slags yrke, I guess. En doktor hjälper väl folk och en professor att experimentera med grejer, I guess. Antar det. Men vad kan det här med... Alltså... Vänta, vad är boken? Nu skriver alla ledaren som går upp till upp, jag tror det. Är det då doktorn de menar som var den riktiga ledaren? Men vem? De står ju i samma bok, de tilltalas ju i samma bok. Ja, men vem är doktorn? Ingen aning. Du har inte stött på doktorn? Nej. I den gamla staden? Jag har aldrig stött på någon som kallar sig själv för doktorn. Jag har bara sett den där i grottan där. Men hittar du tillbaka till den gamla staden? Det är alltså... Jag tror nog det kommer både bli väldigt långt att resa och väldigt riskabelt. Om vi både ska ha lill hand efter oss. Hallå? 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 Var är ni? Uppe på berget. Jag går nu. Hej då! Hej då! Hej då! Alltså, mycket som händer just nu. Ja. Jag bara funderar... Nu skrev jag aldrig ledaren som Kryptopia trodde. Frågan är då om doktorn hade någonting med den gamla staden Kryptopia att göra då? Vad skulle han haft med den? Alltså, vad hände i staden? Var det någonting som han hade kunnat... Gjorde Noseswake och Lillfot bara? Gjorde de någonting i staden? Noseskägg har jag ingen om vad han gjorde. Han dog på något sätt. Lillfot attackerade staden när jag bodde där. Doktor. Jag kommer inte ihåg att någon har pratat om någon doktor riktigt. Dog Lillfot också, eller? Lillfot dog, ja. Okej. Okay. Men jag tänker om... Om det finns några bevis i gamla staden som kan förklara detta mer. Jag vet bara inte om det är en säker väg att gå hela vägen tillbaka. Vänta nu lite. Jag kommer ihåg en gång när jag och Martinbum och Hult var ute. Det finns ju en vad heter det? En öken där borta. Och så hittade vi en lava pöl där ute. Okay. Och så åkade vi hela vatten på den och så märkte vi att det blev ju samma material som det som portalen var gjord av. Okay. Så vi byggde en kub utav det och jag vet inte, den började brinna. Ja.
Och sen så blev det en portal av det. Okej. Okay. Det var jättelustigt. Men vi hoppade in i den i alla fall. Och det är ganska långt iväg. Men vi kom ganska nära. Mm. Den här, alltså den i gruvan. Okej. Okay. Kan det vara någonting med att man färdas snabbare i den andra dimensionen? Emellan olika portaler, ifall man lyckas konstruera en. Det är en väldigt intressant tanke. Alltså det är bara liksom en tanke jag fick nu. Ja. Jo, men det är en väldigt intressant tanke. Ja. Då måste jag hitta på något sätt. Forska på det. Ja, precis. Ja. Då måste vi veta hur vi ska ta oss så nära som möjligt den gamla staden då. Mm. I den dimensionen. Jo, precis. Men om vi räknar ut, kommer du ihåg vilket väderstreck du gick i? För vi kan ju säkert med typ hjälp av solen eller någonting veta väderstreck. Jag... Finns det säkert någonting i den andra dimensionen så vi kan veta väderstreck där jag är med? Jag är ganska säker på att när jag red så liksom red jag bara rakt in i staden, så det borde ju ligga någonstans åt det hållet då ju. Åt det hållet? Ja. Okej, okay, och solen går upp. Där tror jag. Där är solen. Där är solen, det borde vara dit. Ja, den går ner dit då tror jag va? Ja, tror du? Ja. Okej, okay, så du kom därifrån, så det är dit att vi måste. Mm. Ja. Nej, jag tror att vi får fundera på detta och försöka komma på en plan. Mm. Exakt. Ja, vi tänker lite under dagen tror jag. Mm. Vill du... Vi ska gå ner där. Nej. Vill du ha lagboken igen? Du kan egentligen ta hand om det hemliga brevet också. Just det, jag måste typ ändå gå ner här för att lämna tillbaka det. Men det är ändå skönt på något sätt att det börjar komma fram faktiskt bevis på att jag inte ljuger. Ja, jo, det förstår jag. Men jag litar på det i alla fall. Ja, det är bra. Jag önskar vi hade kunnat gå tillbaka till doktorns labb. I så fall så hade det kanske funnits någonting där. Ja, det är sant. Men stenen täcker ju den nu så. Ja. Hej, oj, hej. Ja. Har ni sett Bananke? Kraftan! Va? Eller har du din dumma bok? Va? Vadå? Ja, nu när du inte är känd längre så är din autograf inte ens värd något. Men den är till dig, Lind. Den är inte ens värd. Jag vill ju bara tjäna pengar på den. Ja, men... jag ville bara ha den för att jag skulle kunna tjäna pengar. Men böckerna finns ju fortfarande kvar. Bara för att de här inte tycker om kraften längre så finns det ju säkert andra som tycker om kraften. Böckerna finns ju fortfarande kvar. Det är sant, kvar. Det är sant. Mm. Ja, jag kan fortfarande få den såld. Mm-hmm. Lystring, hallå, nu ja, alla Bulls Guys har någonting och, Bulls Guys. Bulls Guys, ja, absolut. Ja, jag är med, sluta. Ja, exakt. Den här gången ska ni inte spara era pengar för de ska ut ur fickorna. Okej, ni får fortsätta. Jag känner att jag har en bra sales pitch här. Har ni någonsin velat förlora alla era pengar på en och samma gång? Ja! Nej, vänta, det där blev fel. Hade ni någonsin velat vinna alla våra pengar? Det var det jag tänkte säga. Ja, ja förlåt. Ja. Det var fel. Ja. Så, fortsätt. Vi behöver ett PR-team, känner jag. Ja. Okej, vi ger er nu en unik chans att betala lite pengar för en chans att vinna mycket pengar. För bara ett guldmynt så kan man betala för ett skott i vår nya attraktion Bullseye. Bullseye! Och om du träffar Bullseye med ditt skott så vinner du 2 rena guld. Och man kan köpa precis så många skott man vill, så du kan välja men jag betalar för 5 skott på en gång, blir 5 guldmynt. Men väljer du att betala ett rent guld på en gång så får du inte bara 9 skott att skjuta med, utan du får
12 skott. Vi bjuder på 3 skott. Åh, oh, jävlar. Yeah. Det är ju så värt det. En bra deal. Ja, det är bra. Så ta fram era besparingar så mös vi på kasinot. Men vadå, vad vinner man ifall man betalar med en ren guld? Ja, då vinner du får ju också 12 skott. Ja, du får 12 skott och du kan vinna 2 rena guld. Får vi skott då? Okej. Vi får skott. Om man understa lyser betyder att du träffar måltavlan. Hela ringen ska lysa ifall du träffar bullseye. Ja. Okej. Nio. 11. 12. Ingen vinst tyvärr. Tyvärr. Jag vill testa. Skotten är... de är trasiga nu. De kan man inte ta tillbaka. Jag vill. Okay, vi kan köpa nya skott på salonen. Let's go. Hur många vill hon? 12. 12, okej. Heja, heja. Fan, Kia var ju bra på detta. Två. 3. Oh my god. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Två skott till ju. Jävlar. Ja, det, 2 skott till. Det finns chans på bullseye. Man kan inte plocka mina. Ja, okej. 1, 2. Jag har lägger i lådan. Alltså Kia, du är för bra på det där. Ja, vi för det. 100% vinst. Är det någon annan som kör? Kan jag vill köra, men jag låter någon annan köra först. Okej, okay. Jag är på väg. Hej Graflan. Hej, är det bara att lägga du det? Kör 12 skott? Ja, du kör i hoppern. Ja. Ja, okej. 12 skott. Let's go. 12 skott. Let's go. Okej. Okay. Oj, jävlar. Hämtade du inte skotten sen sist? Ja. Nej, men de var ju oändliga skott. Okej. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Tur alltså. Jag har en anledning. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Okej, du har fortfarande kvar. 8. Hey. Vad behöver du? 9. Jag behöver lite trä bara, 10. Men jag löste det. Det var lugnt. Aha, okay. 11. 11. 12. Okej. Sheriff Key, jag vill också köra nu när sheriffen inte har fått köra. 1. 2. Fan, ni är ju bra på att träffa pricktalarna. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Mina skott går fortfarande inte till flocken. Damn it. Okej. 10. 11. Och 12. Där har vi det. Fan, vi har gått minus 2 tackor nu. Det är bara sheriffen som vunnit. Jag visste inte att vi hade den här tunnan här. Och när man drar ut så tar man ju från rest här. Och så drar man ut det liksom sådär. Och sen det man liksom blir över lägger man bara på rest. Okej, 12 skott. Oj, det var det. Okej.
Marcus, backa. En. Backa. Åh, oh, jävlar. Tre. Tre. Crafter. No! What? Fem. Sex. Jag pratar när jag räknar, för jag tappar bort räkningen. Sju. Åtta. Nio. Elva. Tolv. Stäng ner! Stäng ner! Jag ska köra! Jag har några pengar, eller vi måste lägga ut nu. Jag kan ta ifrån dig, jag är skyldig folket. Jag kan ta den här också, vänta, den. Jag vill köra! Hallå, låt mig köra! Hur mycket? Fyra till behövs. Jag har två till. Jag har två där. Okej, bra. Fy fan, det här är inte bra, hörni. Vi ska göra sensitivitet den här gången. Vad får jag köra? Hallå? Ja, vänta, jag ska bara dra ner sensitivitet. Nej. Det är för lätt. Så, nej, du tycker att du kör och drar ner sensitiv? Nej. Nej, du har vunnit mina pengar. Det, man ska ju köra så tidigt som möjligt för att liksom utnyttja hur lätt det är. Och sen så... Ja, eller hur? Sen när de ändrar systemet och slutar man.